Tycker du om dagens match med Petto? Ja, jag tycker faktiskt vi har faktiskt en bra fotbollsmatch. Vi har lite otur så här, men vi spelar väldigt bra, lugnt metodiskt, det var bra surr. Jag tycker vi gjorde en jättebra match faktiskt. Det var lite, det, som sagt, det är lite till och från lägen som blir som det blir. Det var på håret att du löpte igenom den när det var 5 minuter kvar. Ja, på hårsmålen. Ja, det var din pass. I Sky, italienska Sky, hade de godkänt den där tror jag faktiskt. De hade kört den hela söndagen och så hade de släppt den precis. Det kommer fler chanser. Vi skulle upp lite andra mål och lägen också. Men vi blickar framåt, vi vänder blad som koningen sa. Nu kör vi. Thomas, ja. Målskytt idag. Yes. Och brände ett jätteläge. Mm. Är du nöjd med insatsen? Ja, helt okej. Jag tycker du gör en riktigt bra match. Jag spelade ganska länge jämfört med förra året. 70 minuter, 75 minuter. Mycket bra insats. Tack. Det lovar gott inför säsongen. Kul att höra. Ja. Doktorn, nöjd? Helt okej. Aldrig nöjd med förlust. Nej. Kämpa bra. Tack. Inga mer kommentarer? De spelar fult. Och vi spelar ärligt. Det var liksom objektiv bedömning. Så att... Det är trist det här. Armström? Ja? Hur kändes det i kassen? Sikt. Sikt? Men det kommer igång snart. Mm. Tycker du gör en riktigt bra insats? Ja, diskuteras. 2-1 där, hörna. Ja. Hur upplever du situationen? Ja, bollen försvann lite i elljuset alltså. Är det åldern eller? Ja, det är starren som har kommit med åldern. Ja, bra. Bra insats. Harry, hur kändes det? Känns bra. Vi blir bättre och bättre. Mm. Varje match, varje minut. Tycker du känns glödhet? Uff, det känner jag mig varje dag. Ja, bra. Pelle Jonsson! Ja, du fick spela några minuter. Ja, fan, jag körde 10 minuter, en kvart kanske. Mm. Ja, kändes det? Ja, men det kändes bra på en gång nu. Framförallt var det ett vårtecken att känna doften av grönkäs. Underbart. Och vinst i Samt Open i poker här i helgen. Ja, det var faktiskt väldigt väntat, men samtidigt jävligt kul. Skönt att slå Simon. Ja, absolut. Det kändes lite dumt när det var vi två som var arrangörer satt och gjorde upp om det, men det var starkt. Alltid skönt att slå Simon på fingrarna. Absolut, han har min bil så jag får ta av tiden här. Mycket bra. Sasa. Ja. Kändes matchen? Bra. Må väl 150% bättre än föregående match 07, så det känns bra. Och nu blickar vi fram emot seriepremiär. Snyggt. Sist men inte minst, Mehmet Yilmaz. Yes. Vilken kropp, alltså. Ja, shit. Va? Va? Mer vältränad än någonsin. Börjar se bra ut, va? Ja. Hur kändes matchen? Kändes bra, jag fick spela mittback. Mm. Fick beröm av självaste Buman, alltså. Mm. Nej, det var bra, jag fick spela lite överallt på backlinjen. Mm. Snyggt. Tack Mehmet. Ja, tack. Men det kändes bra tycker jag. 4-1 ställer vi upp och gör det bra tycker jag. Spelar med en anfallare med Thomas som gör en kanoninsats. Mycket boll, möter, river, sliter. När vi spelar så här kanske vi ibland saknar någon i djupet. Så om Thomas får en djupledsanfallare med sig till premiären så tror jag att de två kan göra underverk. Mm. Sen tycker jag att vi lägger lite fel energi ibland, surrar lite för mycket, ska vara lite mer happy. Men annars så riktigt bra, rullar på bra. Vad tar vi med oss? Men vi tar med oss att vi har mycket boll, vi vågar spela oss upp från Almström i kassen till backlinjen till mittfält till forward. Det känns bra, vi pumpar på vidare. Tack så mycket.